Antat, de blandaro, niundranitigram vatten med 10 gram salt. Hur mycket vatten ska avdunsta för att salthalten i blandningen ska fördubblas? Besvara frågan med hjälp av en ekvation som du tecknar och löser. Ska vi titta. Då har vi hela då. Är lika med 990 gram och därmed 10 gram. Så har vi 1000 gram. Okej. Och andelen, eller delen först, då har vi 10 gram. Så andelen nu är lika med 10 genom 1000. Då har vi en hundradel. Så, och det är 0,01 eller 1%. Okej, det är vår andel. Men det skulle fördubblas. Så har vi, och det ska vara det bara vatten som vi ska avdunsta, inte saltet då. Så har vi 1, eller 10 menade jag, genom 1000 subtraherar med x, det vet vi inte hur många gram som ska avdunsta, är lika med dubbelt så mycket som den här andelen, 0,02. Så om vi löser den här ekvationen genom att vi multiplicerar båda led med 100, 1000 subtraherar med x, båda led alltså, så har vi 1000 subtraherar med x i parentes då, vi gör i parentes, multiplicerar med 10 genom 1000 subtraherar med x, alltså, är lika med 0,02 multiplicerar med 1000 subtraherar med x. Så att den här blir 1, så har vi 10 är lika med 2000, men vi har två decimaler, så 2000. Men vi har två decimaler, det är bara 20 kvar. Så tar vi 0,02 x. Som vi den jag gjorde är, jag multiplicerade in 0,02. Så har vi subtraherat båda led med 20. Så har vi negativ 10 är lika med negativ 0,02 x. Dividerar vi båda led med 0,02. 0,02 negativ då. Så har vi x är lika med, om vi förlänger den här med 100 eller bara med 50 då. Det räcker med 50. Så är det negativ, negativ blir det, blir det positiv, så har vi 500 genom 1. Så x, det är 500 gram vatten ska avdunsta så att det blir dubbelt salthalten, så blir dubbelt så mycket som 0,01 eller 1%.